Jo, hörni, äntligen är Hansius flyttar in tillbaka. Videoserien där jag flyttar in hos kända profiler för att se hur de är bakom kameran. Vi började första avsnittet med att flytta in hos inga mindre än Jocke och Jonna. Detta par med charmig östgöta dialekt träffades 2013 och har varit i toppen av media Sverige i åratal. Idag är de gifta och har två barn tillsammans och bor i kanske Sveriges mest omtalade villa i Norrköping. Gillar ni sådana här videor och vill att jag gör fler så lämna en like redan nu och kommentera här nere vilka profiler jag ska flytta in hos härnäst. Håll i er nu för tusan, för nu kör vi. Okej, men fokus nu. Nu ska du flytta in hos någon du aldrig har träffat förut. Du ska sova över hos främlingar. Vad fasen är du håller på med? Nej, försök inte tänka så mycket på vad du håller på med. Fokus nu. Hur är det man ska göra nu när man hälsar? Ska vi köra handslag? Kram? Tjota blängare? Okej, inte en tjota blängare. Är du dum i huvudet? Ta det samman nu för tusan och visa din hudvårdsrutin istället. Den här videon är i samarbete med Nivea for Men och det är jag väldigt glad över. Eftersom att som en man med känslig hud så är det viktigt att jag tar hand om den. Särskilt nu under vintern. Tre produkter som jag vill lyfta är deras Sensitive Face Wash. Det känns skönt efteråt och den både rengör huden på djupet och lugnar hudirritation. Direkt efter så kör jag med deras Sensitive Moisturizer. Vilket i mitt fall gör min hud mindre röd och återfuktad. Sen så kör jag mopemuschen nu för tiden och när jag har rakat allt annat förutom illen på överläppen så använder jag mig av deras Sensitive Aftershave Balm som gör att huden lugnar ner sig. Min hud hatar att bli rakad. Krångligare än så är det inte. Jag vill uppmuntra fler män att ha en liten hudrutin. Det går så himla fort och det blir så jävla bra. Emil, nu när du ändå påskrunt att ta bort den här muschen också. Dessa produkter funkar till alla möjliga hudtyper. Du behöver inte ha känslig hud som jag. Tusen tack till Nivea. Nu drar vi till Norrköping. Nu befinner vi oss här utanför Jocke och Jonna och nu är jag lite nervös för hur vi ska hälsa. Så tar vi hand eller kramas vi? Vad gör man? Men vi går in. Det ser ut som att jag ska bo här i 2 veckor typ. Jag har mycket grejer med mig. Jocke och Jonna och Dracula som han sa. Eller vänta, jag skulle också. Vilken jäkla dörr. Hallå. Tja! Välkommen! Tack! Kul att se er! Jocke! Hej! Välkommen! Vad fint vi har det! Oj! Ja, där är han. Där är han som är arg på mig på bilderna. Ja, han är alltid arg. Är han arg? Ja, han är faktiskt väldigt arg. Pizzan? Ja. Hade han bitit mig när det kaffan? Ja. Ja, nej. Jo, 100%. Ni säger det som att säga ja, det är klart. Är du dum? Ja, nej, men han är... Han har mycket trauma. Men det, ja, han är söt. Han är farlig. Väldigt farlig. Men han biter bara inte er? Nej, jag har spritat inte. Inte liksom alla andra. Så om jag vinner Batmans hjärta nu, då har jag gjort det omöjligt. Ja. Det gör du inte på ett ting. Mitt mål var det. Jag har tagit flera år för många. Nu befinner vi oss i, är det Sveriges kändaste hus har jag hört dig säga? Det måste det vara. Ja, ett av dem i alla fall. Förutom kungahuset typ, ja. Kanske. Sveriges mest omtalade. Men jag tänker, får vi en husesyn här? Ja, men riv runt lite. Ja, men ta täten. Ska jag ta täten? Ja. Jaha, här är en väldigt fin tvättstuga. Ja, men här hänger Jonna mycket. Du kan väl visa lite hur det går till här inne? Är inte du här, Lotto? Nej, jag får inte tvätta. Har du förminskat några kläder på 90 grader? Nej, jag har färgat och sånt och då är jag avstängd. Men jag börjar misstänka att det är livstidsavstängning. Att det inte bara handlar om några månader eller några år liksom. Jag tror, permanent ja, jag tror att det är permanent liksom. Men jag tycker att det är kul. Ja. Alltså det är så här, man sätter på en ljudbok. Med tvätten eller att jag är avstängd? Nej, men både och. Men så alla är exakt likadana? Nej, det här är tvättmaskinen. Jaha. Och sen är det här tvättmaskinen. Jag trodde på riktigt att det här var tolvstrumma. Nej. Jag tror att du är avstängd. Nej, men då har vi en liten toalett, minitoalett. Okej, snygg. Vad är det här för skärm? Ja, men det är LED-spolning. Så då gör stor spolning. Så om du bara till exempel har liten bajskorv. Ja. Då gör du. Då spolar man. Försöka se sätt och hygieniskt och bra. Ja. Slippa röra. Behöver du inte pilla på det. Alltså vilken fin så här där man kommer in. Det ser jäkligt mäktigt ut. Jag tar med friheten och vandrar runt här lite. Här har vi kristallen.
Ja, där har vi ett par kristaller. Grattis. Och en guldbagge. Just det här. Det är så konstigt för nu har jag sett så mycket om det här huset. Så jag känner att jag kan massa grejer. Jag vet hur det såg ut när det inte var klart. Är du bra på att spela flyget? Ja, men nu är jag lite hyfsad i alla fall. Får jag höra? Nej, så bra är jag inte. Här är väldigt stort, fint bord. Kungabord. Fina stolar. Ja, men här trivs ju att äta. Det finns en gammaldags och bestämda platser. Och... Ni har det? Ja. Vilken är din då? Där sitter jag. Okej, okay. Och Jonna? Jonna. Lionel. Lionel. Det är klassiker. Man ska ha bestämda platser. Ja, men man ska det. Alltså, det är en stund liksom. Man sitter kvar till alla och tittar på. Mm. Alltså, det är tiden man catchar i fatt dagen. De berättar vad de har gjort på förskolan. Mm. Man pratar lite, man umgås. Det är viktigt. Ja. Är det här köket då? Det här är köket. Är det du som är proffskocken här? Jag önskar att det vore så. Vilken sån här. Dubbla ugnar också. Och sen har vi en till där. Tre ugnar. Ja, men två diskmaskiner var nog det bästa vi har gjort. Åh jädrar vad skönt. Ja, men då kan du tömma den ena och sen sätta in i den andra så de går liksom omblott med varandra. Då finns det tyvärr dock ingen ursäkt att bara ställa tallriken här. Nej. Som det, jag gör. Det är mitt signaturmove. Nej, det är kört. Ja, men vars nu då? Du får styra. Ja, men vi kan väl köra ute innan man går upp, ja. Tänker jag. Här är vi på, vad är det här för sida? Baksidan kan man väl baksidan. Säga. Baksidan. Ja, men går man runt här eller? Ja, vi tänkte här då. Jaha. Det här är nybyggda området om man säger så. Det här är ju... Är det någon som har blivit spättad här? Inte än. Otroligt. Men vi hoppas. Ja, vi hoppas. Hitta någon här på morgonen. Och den sån här vill jag ha. Vi ska ha den här på el. Ja. Mina barn är lite för små än, men nästa år. De sitter inte. Båda här. Nej, jag får inte köra. Du får inte ha... Du portar från den här också. Ja. Nej, men jag fick köra den en gång. Men hon tyckte att... vad var det du sa? Det var en av dina mest obehagliga resor. Det var den mest läskiga jag någonsin varit med. Vad, du körde på E4 eller vad? Nej, hon tyckte nog det gick lite snabbt. Barnen tyckte det var kul i alla fall. Det är som det blir en lista på saker du portade för. Åh, vilken episk klätter. Den, ja, den där gillar de. Det förstår jag. Och här har vi en pool. Jag såg förra poolen. Ja, den var inte lika vacker. Nej. Hur djupt är det? 1,20 tror jag. Fan. Här är vi inte riktigt färdiga utan det var ju så långt vi kom i år. Så här har vi spadelningen i den här dörren. Eller där som ska vara spadelningen. Alltså jag är typ förvirrad nu. Nu vet jag typ inte vart jag är riktigt. Vart var det vi kom in ifrån? Var det där? När vi gick in förut? Alltså när vi kom? Nej, det var ju framsidan. Var det där? Det här är ju baksidan där du var nyss innan vi gick till poolområdet. Alltså, nu har du gått vilse. Jag är förvirrad. Lämna mig inte här. Nu tar vi inte härifrån. Jaha, det här det ska bli alltså. Ja. Så vi har bara slagit upp väggar och formen. Shit. Liksom. Ja, nu känner jag igen mig. Nu är jag tillbaka. Hur kan jag vara så trög? Det är bara 360-sväng. Ja, det är 360. Jag blev för förvirrad. Men vi går upp och undviker Batman. Jag känns som att jag kommer bli biten i halsen. När som helst. Jag tycker jag är bra med hundar, men du tror ändå att... Nej, jag tror det är kört. Hoppa mot halsen, tror jag. Nej, inte halsen. Mellan benen. Jag tror att låren är det högsta liksom man siktar på. Vad är den värsta attacken du har varit med om då? Om det har kommit in någon hantverkare här? Ja, men det här låter ju så hemskt att berätta. Så man får ju berätta bakgrunden innan att han har ju blivit utsatt. Liksom. Ja. Har kastat sten på honom, skjutit soft ögon på honom. När vi bodde i lägenhet i stan, plingade på dörren varje dag och bankade. Så han blev ju traumatiserad. Mm. Och då känner vi inte att det är rätt att avliva honom. Om man skulle bita någon vi känner. Mm. För att han har ju inte valt att bli utsatt. Nej. Så alla vi känner som kommer hit vet ju hans problematik eller vad man säger. Mm. Men han har ju orsakat ett par stelkrampssprutor. Det är så? Ja. Okej. Okay. Här känns det som att Jonna håller till. Ja, det är Jonnas garderob. Vad är det här för gammal trä? Är det från original typ när det byggs? Nej, det är vi som har fejkbyggt dem. Nej, det är egentligen bara en takstol som vi har klätt in. När du pratar om byggrejer så... faller mina händer automatiskt i sidorna. Jag brukar se lite så här stereotypiskt manlig och händig ut. Snyggt ställe. Men här hänger du inte så mycket eller? Nej, jag är typ portad hemma. Du portad också? Hemma också. Och Lego entusiast? Väldigt. Var det lätt? Nej, det var fruktansvärt. Har vi Luna Bells rum. Lite stökigt just nu. Är det hon som har inrett? Ja, hon har valt väggfärg och allting. Hon är, var hon 5 typ? Hon fyller 5 om 1,5 månad. Mm. Och här har vi grabbens rum. Han gillar mycket dinosaurier. För han är ju helt besatt av dinosaurier. Alltid dinosaurier. Vad är det här för rum då? Det är ett badrum till. Jaha. Hur många badrum har ni? 3.
Tre stycken. Nej, sådär där Jonna kallar för kistan. Att det här ser ut som en kista. Ja. Så hon har förstört min syn på det här barnet. Program och filmer. Här är väl min garderob. Här är din garderob? Ja. Okej. Okay. Ja, du är ju väldigt klädintresserad har jag förstått. Ja, lite har du svalnat. Det har svalnat? Ja, men det var mycket under perioden jag mådde riktigt dåligt liksom. Och då köpte och köpte och köpte och köpte. Sen insåg jag att liksom, problemet inte låg i att köpa kläder. Det kändes bättre i stunden bara? Ja, bara i stunden liksom. Mm. Alltså det här när jag inte så ofta för att det påminner bara mig om när jag mår dåligt. Det har blivit nästan som ett museum liksom. Använder inte mycket av de här dyrare kläderna liksom. Vilket är det dyraste här? De här var väl som mest värderade till 100 000. Åh jädrar. Det där är Jordan eller? Ja, Dior's Jordan. Oh, en sån här specialversion som gjordes i 7500. Så man har ju lite lappar vilket nummer man har. Är det här ditt kontor eller? Ja, men jag jobbar typ mest där nere ändå. Här har vi sovrummet. Och den missförstådde. Mm. Han ligger där. Och vilken en tv där. Ja. Och där är han. Kommer han attackera oss tror jag? Nej, han kommer nog bara lägga och titta lite på avstånd. Vilken lyxlirare han. Han ligger och chillar där. Och här har vi sista badrummet. Åh jävlar, vilken dusch. Som att ja, den där har faktiskt varit väl investerad. Ja. För att det där har varit relax och avkoppling och varva ner och... Hur många knappar? Det är som att du ska flyga till ett rymdskepp till månen typ. Vad gör alla knappar? Det är regnskog, ånga, vattenfall och så är det två handduschar. Lätt regn finns det också. Men den här duschen, den är väl rätt omtalad? Ja. Var den dyr som tusan? 400 000 typ. Mm. Och folk säger att det där är inte värt det. Nej, men nu har jag nog duschat igen. Jag har fått mycket idéer ja, och sånt i duschen. Ja, det där kom. Mycket tid liksom. Jag kommer Batman där. Ja, men nu var han på väg åt andra hållet som det var. Jag har två barn, Jocke. Jag vill inte bli ihjäl biten. Hej. Hej, Batman. Han är då snygg. Vi tänkte faktiskt att du skulle få följa med till vårt lunchställe. Oh. Vi är ju väldigt så här husmanskostmänniskor. Mm-hmm. Vi är ju inte så här fancy restaurang och sånt. Nej. Utan vi är ju mycket så här raggmunk och stekt fläsk. Det låter bra. Så vi har ett så här riktigt husmansställe. Jag och Jonna brukar alltid käka på nästan varje dag i alla fall. Ja, det låter bra. Så där ska du få uppleva. Kul. Gud vad skönt det är ute. Jag tycker det är skönt att det börjar bli svar. Tycker du det? Ja. Jag är en värmemänniska. Jag älskar värme. Som jag kommer hade... i typ klimakteriet. Jag hade kunnat ha varmt året om utan att gnälla. Enligt oss, det finns säkert mycket värre bilar. Men för oss är det här rejält stökigt. Det är stökigt som fan nu alltså. Jag vet inte om vi överdriver. Nej, det var låst. Nice. Nu. Det här tycker vi är super stökigt. Så ja. Alltså, det är lite stökigt. Det har ju hänt något här i mitten. Ja, det är barnen som har hänt. Men du har det mesta här. Du har överlevt ett tag i bilen. Jag har ett frostlipsyl. Ja, och lite ros. Ja, nu stampar han på dem. Oj, det var rosor i alla fall. Det var en Baileysflaska. Ja, Baileysflaskan är inte barnens. Men hur är det nu när ni går ut här i Norrköping? Känner de er? Är de lite less på sig? Alltså förstår ni att de inte typ blir helt galna? Eller är det... Det funkar bättre här än andra platser. Ja. Om man åker någon annanstans då är det ju något helt annat. Mm. Ja, men här i Linda känner ju alla igen oss. Alltså det är mer att man vinkar. Ja, det är bara... Ja, exakt. Det kan vara liksom en tumme upp och håll eller något. Mm. Här är det ju på ett roligt sätt. Alltså här blir man ju rörd för att man känner att de är stolta över oss. Och att vi bor här och vad vi åstadkommit och gjort. Och det märker man ju också i hur Norrköpingstidningen alltid lyfter fram det vi gör och sånt. Och det är nog det finaste budskapet. Jag såg att du vann där årets Piteåbo. Och det måste ju vara en finare utmärkelse än allt annat. Alltså, det är ju det. Att där man bor, alltså, att de känner en stolthet över en. Ja, men det är som viktigt för en att ha ens hemstad eller staden man bor i ryggen. Och att man är omtyckt och inte bara jobbig. Och, ja, tvärtom hade varit tråkigt. Alltså. Ja, men exakt. Man känner att vi är en börda. Ja. Hur får vi dem att, hur får vi dem att flytta? Ni får bara en sån massa Hemnet-kataloger. Andra städer i brevlådan. Men kan du så pass bra om man sa så här, vilket håll är Ingelstan? Då vet du vart man åker. Ja, vi åker väl åt rätt håll.
Ja, det är enda hållet vi kan åka hittills. Men ta inte härifrån men Jocke. Det finns ju bara en väg in och en väg ut i Linda. Jaha, okej. Okay. Det låter det lät som att du var med i något gäng nu. Att det finns bara en väg in och en väg ut i en kista. Ja, Linda är bra för vi har ju också så här grupp. Alla föräldrar i Linda. Och det är ändå flera tusen som är med i den. Och där kan man ju dela med sig om du ser någon skummis. Ja, man kan göra det. Ja. Bra. Ja, vi hittade en fågel som var skadad och inte kunde flyga. Och då kunde vi skriva i gruppen där och fråga vad man skulle göra. Och då var det ju länsjägaren, eller kommunjägaren eller vad han hette. Han kom och döda han. Ja. Jag vet inte om det var så bra. Någon kom och stampa ihjäl. Ja. Åh, vad bra, vad fint det har det gjort. Ja. Föräldrar och vuxna i Linda, det är ändå liksom 2300 medlemmar. När var det typ du löp om fågeln? Ska se om jag hittar det inlägget. Vad var det för fågel? En skarv. Och då kom den lokala jägaren och fann dem. Ja. Fan, man får inte bricka foten utanför er. Det är killen som haltar. Kan ni ringa jägaren? Så, här! Nej, vad är det där för fågel? Ja, den är skitstor, alltså stående alltså på marken, alltså 70-80 centimeter. De är tydligen riktigt jävliga de där. Då är kommunjägaren som gäller. Alltså, men ja, den där var ju sjuk. Men oj, det är någon som har hittat den. Vi hittade den innanför vårt staket igår. Den död. Kula i skallen. Död, ja. Nej. Jo. Men gud vad, den var ju läskig. Så. Nej, men för jag ringde ju kommunjägaren. Ja, då hann någon annan före. Jag ringde kommunjägaren och han sa så här. Vi ska skicka ut någon och kolla på det. Men sen vet man ju inte alltså, om de hittar den, men uppenbarligen inte. Eller... Nej, jag tror inte jägaren sköt av den och sen lät den ligga i någons trädgård. Jag kastade den över så kul. Ja, bara... ja, nu åker vi mot polishuset här. Mm. Ja, det är ju längst ner. Jag försöker styla lite grann. Lite diskret styling. Så där har vi den, vårt stammisställe. Det här kanske kommer förändra ditt liv. Tror du? Det kan göra. Det är det jag hoppas på. Han var kul. Ja. Ja, men då kör vi. Jag är taggad. Nu har ni hypat upp det här väldigt mycket. Men det är bra. Sen kommer jag tycka det är svinäckligt. Igår var Jonna så taggad att hon inte kunde välja mellan två rätter som klippte två. Nej. Jo. Det känns lite högtidligt nu. Ja. Du får gå först. Ja. Här har du dagens meny. Okej. Okay. Det var fisk. Det är bra. Mm. Ja. Mm. Den är jättegod. Skedda. Jag kommer nog att köra stekt fläsk med potatismos och ketchup. Är det bra? Ja. Men du tog nog korv och mos. Ja, men jag kanske tar falukorv och mos. Ja, det är också fint. Jag tror jag testar det. Falukorv och mos? Ja. Ja, den har jag köpt. Moset är jättegott. Har du någon ketchup till den? Ja, gjort det. Vad är det för fancy ketchup? Korvgubbens fin ketchup. Nu har ni hypat. Kör du, ska du ha senap också? Nej, tack. Det är bra. Det kanske blir mitt nya stammisställe här. Alltså för att vara så här husmans bra lunchställe, 8 av 10. Det är ju bra. Visst är det? Ja, men det var bra. Det var det jag förväntade mig och lite bättre. Nu är du med i kockens sektorn. Fin ketchup, ja exakt. Nu är vi vidare i Norrköping. Åh jädrar då. Det känns tryggt. Jag känner mig som en son när jag sitter här i mitten och snackar med. Nu sitter i en bil. Jag har ju kollat mycket på era pranks, även när det var liksom... När ni var aktuella med det, när ni höll på med det. Alltså ett av de bästa, det kanske inte jag tycker, men det sjukaste jag sett är det där med hyrbilen. Är baby redo för sin present? Ja. Öppna. Baby, är det på riktigt? Ja, den är klassiker. Alltså det är en sån klassiker. Och jag såg om den nu i förrgår, tror jag. Alltså att du vågar. Hur gick ni vidare efter det pranket? Ja, men alltså... jag vill ju inte ens prata bil efter det. Nej, hon vill ju aldrig ha en bil efter det. Jag dödade nog den här bildrömmen lite, tror jag. Alltså det var nog en del som dog i Jonna där. Men idag så kan du ju ändå tycka det är kul. Ja, alltså det är ju jättekul. Men när jag tittar på det så blir jag ju ledsen. För att jag känner så mycket med personen som sitter där. Ja. Alltså att jag får tillbaka typ de känslorna. För att det var liksom så här. Det är inte så här, ingen behöver köpa en bil till mig. Men det är bara... Just grejen att man bara blir så jävla glad och så är det någon som bara drar runt den mattan. Det var sjukt. Alltså sen det sjukaste av allt, det är när du säger sen, jag skojar, det är ingen hyrbil. Och så ser man hur du som andas ut och bara, gud vilken sjuk grej typ. Så bara, jag skojar igen, det är en hyrbil. Alltså, nej, det är ju alltid... hemskt man känner sig. Är en hyrbil? På riktigt? Fy fan vad taskigt. Det är din bil, baby. Jag skojade. Det är din bil.
Jag skojar igen, det är en hyrbil. Men var det jobbigt när ni höll på mycket med det att det sen blev så att man inte visste? Alltså jag hade tyckt att det var läskigt att typ såhär, åh gud, kommer någon pranka skiten i mig nu, när som helst? Alltså det var stressigt. Man ledde i en stress hela tiden typ. Ja. Och sen mot slutet var det ohållbart, för att då fattar man ju när det var ett prank på gång. Och då fick man bara mest spela med. För att inte förstöra att den andra har lagt ett par timmar på att förbereda saker. Ja, och sen var det ju också att vi släppte ju ett i veckan. Och då blev det så här: okej, nu har det inte hänt någonting på 5 dagar här. Samtidigt så händer det imorgon. Alltså det är inte så. Ja, men hörni, nu har Jocke gått upp och haft något möte här. Han säger att han har fullt upp idag med massa grejer. Och så är det ju, det gör ju ingenting. Jag ska ju följa med han i hans liv och så är det. Men det ger mig också möjlighet att sätta mig här som en maffiaboss. Jag känner mig inte som en maffiaboss, men det är bra stolar om man är en, tror jag. Du kör verkligen O'boy. Ja, men det är jättegott. Är det din grej? Ja, men det är lite mysigt. Hur många O'boy-glas dricker du på det? Ja, men morgon och kväll i alla fall. Äggmacka O'boy, det är jättemysigt. Jag är lite mer som barnen. Jag äter och dricker lite mer än som barnen äter och dricker. Känner du att du känner dig själv bra? Ja, och det hade jag nog inte gjort om jag inte var en offentlig person. Mm. När man är under granskning hela tiden och det är ett liksom tajt schema, det är press från alla håll att leverera och sånt. Mm. Jag tror inte att jag hade varit så bra på innehåll som jag är om jag inte hade varit så självkritisk mot mig själv. Mm. Jag är ju min största kritiker. Men jag vill aldrig sväva iväg. Jag vill vara jordnär och ödmjuk. Jag vill inte glömma vart jag kommer ifrån. Mm. För det som du säger, alltså är du en bra person så kommer dina barn ha bra värderingar. Mm. Jag vill inte sväva iväg någonstans, för jag bär ansvaret liksom över vilka individer de ska bli liksom. Och jag vill ju, som jag alltid har sagt, alltså vi har ett ordspråk här hemma, att man får vara precis som man vill så länge man är snäll. Och så länge man inte skadar andra, då får man vara precis som man vill. Du känns väldigt noggrann och duktig på vad en pappa, känns det som. Det jag har sett i alla fall, att du är väldigt noga med att man ska prata om känslor, att man ska vara snäll och att du tänker väldigt mycket på hur du uppfattas av dina barn och hur du lär ut grejer. Jag hoppas och vill tro det i alla fall, och det har väl med min uppväxt att göra, för att jag såg vart jag hamnade utan de redskapen när jag skulle ut i vuxenlivet. Jag hade inte bra empati för andra människor. Jag körde över folk, jag sket i folk, jag sa aldrig förlåt. Jag hade oftast inte ens dåligt samvete för det jag gjorde överhuvudtaget. Har man gett dem redskapen så har man ju gett dem förutsättningar till att vara bättre människor. Jag är jättestolt över båda mina barn, liksom den utvecklingen de har gjort och den förståelse de har. Och jag pratar mycket om Luna Bell, att alla bor liksom inte i ett fint hus. Alltså alla har inte pengar. Alltså börjar redan nu prata på det sättet med att saker inte är gratis och hur man får pengar, att vissa människor har det svårt, vissa människor kan inte jobba och inte få pengar. För jag vill inte att Luna Bell liksom, när hon är i skolan och blir äldre, liksom ska se ner för att någon har smutsiga kläder eller vad som helst. Alla har ju inte samma förutsättningar. Hur vill du bli ihågkommen? Säg att du får åka till Mars nu nästa år, det går inte så jävla bra. Du försvinner någonstans. Hur vill du att folk ska komma ihåg det? Att jag jobbade hårt och var en bra pappa och en bra partner. Mm. Den där flugan är på dig hela tiden. Den vill något, jag tror jag luktar skit. Ja, men jag har sett att han är fan efter dig. Jag vet, jag är lite lön. Nu kommer det barn här. Hur ska jag vara? Nej, men bara hälsa på dem. Jag känner ett barn som är så här stora. Hej! Idag har vi en kille som har flyttat in lite hos oss. Och vad heter hey. Alla barnen? Har mamma berättat det här? Vad heter han? Oj! Ah, titta, snyggt. De har koll. Vad kul att få träffa er. Jag har hört mycket bra om er. Så han kollar hur vi har det här och vad vi gör och sånt. Nej. Va? Pruttar du på den? Vad vill ni göra då? Ut och leka? Jag vet inte hur jag ska bete mig med äldre barn. Jag vill bara vara med små barn som man gör så här med. Jag tror inte det funkar. Ska jag skaka hand? Vad ska jag göra? Det kommer igång sen automatiskt. Mm. De kommer ha sin blygperiod. Jag har min blygperiod. Ja, men sen kommer ni mötas. Okej. Okay. Varför är det så mörkt? Har ni sett? Domedagsljus. Det är domedagsljus, ja. Det är det som har tagit bort all glädje i ljuset. Det finns inget.
Jag visste ju vad klockan var i och med att barnen kom hem. Jag var tvungen att dubbelkolla för det kändes så här. Jag tänkte också det. Nu skymmer det. Det är som att det är december typ. Jag trodde det var en mini segway där. Det är som en liten segway. Jag tror inte det är det. Gigo, har du inga skor på dig? Det måste du ha. Du måste ha skor på dig, älskling. Det är lepa! Jag känner bara som en så här lokal random man som kommer bara, ja. Allt bra här. Gigo! Kröjama! Ska du också gömma dig? Vad kallar du han? Gigo? Eller? Gigo, ja. Gigo. Han heter Lionel, men hon kunde inte säga lillebror när hon var mindre. Så hon sa Gigo. Ja. Sen har det levt kvar. Ja, jag räknar. Ska Emil också gömma sig? Ja, ja. Oh shit. Var får vi vara då? Bara utomhus? Här. Okej. Okay. Det här området. Vem är det som räknar? Är det du som letar? Det är jag. Okej. Okay. Ja, vart som helst ute. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag har en idé. Hjälper du med att leta då, Jonna? Ja, jag drar nu. Ska ni följa med Emil då? Ja, pappa. Gömmer ni barnen? Är du kvar? Jag är kvar. Jag hör små tassar springa förbi. Då kommer vi! Undra vart de kan vara någonstans. Ja, undra vad Luna Bell kan vara. Lunis, var är du? Hur tänkte du där då? Jag vet, även om du sitter där med paraplyet så ser man ju igenom det. Jag tror inte att Emil vinner det här. Ja, jag tänkte ju säga, det känns som att Emil är stor favorit här faktiskt. Vart är Lionel? Ja, men, vad snäll du är som tjallar. Men Lionel, det var faktiskt ett bra gömställe. Jag tyckte om din fantasi. Jo, det är lätt att det är Emil! Ja, du vet att det är Emil. Har du gömt dig? Va? Men räknar ni inte 2000 eller? Jag trodde jag hade vunnit. Vad hade du gömt eller? Ja, bara längst bort. I några hörn. Jag hittade inget bra ställe. Vad vill ni äta idag då? Inte pizza. Inte pizza. Inte pizza. Pizza! Inte pizza. Brukar det gå efter fjärde gången? Nej. Ja, ah, okej okay då. Vi kör. Här känner jag mig som hemma, vet du. Det här är ju keramik, random mordvapen. Blir det tacos? Ja! Det blir tacos! Ja! Ja! Wow! Vi har bestämt. Det lät ju bra. Det kan ju aldrig slå fel, tacos. Nej, vet du vad jag äter i min tacos? Fisk? Ketchup. Nej. Jo. Varför då? Inte salsa då? Nej, ketchup. Varför ketchup? Jag vet inte. Har du blivit gripen någon gång för att du har ketchup i din tacos? Nej, men det har nog varit nära. Jag gjorde en omröstning på min Instagram en gång. För jag trodde ju, ett tag levde jag i någon så här alternativ verklighet. Jag trodde att det var jättemånga som åt ketchup. Jag har aldrig hört. Det är den enda omröstningen jag har fått någonsin där det har varit 99% övervikt. Är det alltså ketchup och, är det något annat kul då? Köttfärs, ost, gurka. Och ketchup. Och ketchup. Du har ketchup till allt eller? Är du en sån där ketchup-kille? Det är mycket ketchup. Har du ätit pita på allt någon? Nej, vad är det? Jag vet inte vad pita på allt är. Kan man ha ketchup på det? det var min följdfråga. Har du det typ plättar och grejer? Det kan, ja det går. Men kommer du följa med och köpa lite tacos då? Jag behöver ju dig som expert att lägga rätt saker i vagnen. Ska vi åka då? Nej! Jo. Jag behöver ju dig att handla. Vad vill du ha i din ketchup? Alltså du är ketchupperon. Lionel, vad vill du ha i din tacos? Apelsin! Ja, vi måste ju lära barnen att säga man någonting så får man stå för det. Det blir apelsin. Ja, nu kör vi. Det blir apelsin. Paraplyet, nu regnar det! Oh, wow, snygga. Får jag gå under paraplyet här? Oh, tack. Vad skönt det var. Ser du det själv? Vad är det du kollar på? Om du vinkar nu? Jaha, så du? Tror du det kommer börja regna mycket? Ja. Du klädde så bra i luvan, Jocke. Det var som att du skulle på en heist eller något. Jag var så taggad när du hade luvan på dig. Vad ska jag göra om det börjar regna då, Lennis? Jag har ju ingen paraply. Jag kan låna mitt paraply. Men då är inte du något. Vi är båda under dit. När hon hade varit jätteduktig och städat hela sitt rum, då sa jag att hon fick välja vad hon ville på leksaksaffären.
Och då går hon in och kollar runt. Och sen är det här det enda hon vill ha. Men du är inte så där mycket för stora grejer. När du fyller 4, då önskar du dig slime. I en liten burk. Mm. Har du använt det ända vi köpte? Det som man skulle ha i badkaret. Som var pulver som blev slime. Har du inte använt den? Nej, jag vet inte ens vad det är. Vi köpte ju en på leksaks... Jag vet inte vad det är. Jaha. Tappa bort det. Eller jag som har tappat bort det. Du. Är det jag? Vem hade det sist av oss? Du. Okej. Är du säker? Så jag tog ditt slime och tappade bort det. Det kan inte vara så att det är du som har tappat bort det. Nej. Mm. Jag la det på golvet någonstans i badrummet. Och jag låter det vara där. Sen skulle jag komma in där och ta. Då var det helt borta. Okej. Det låter trovärdigt. Det var ändå ett bra beskrivet händelseförlopp, det måste jag säga. Vi har så jäkla mycket epor i lindarna. Är det så? Ja. Här har vi. Det här är enda butiken då, alltså i lindarna. Ja, helt enda. Ska jag gå runt och öppna åt dig? Jag kommer. Nej, men jag måste stänga här så kommer jag runt. Så, välkommen ut prinsessan. Här står jag och höll och trodde att jag skulle få hjälpa dig ut. Rådissad. Ja, man blev dissad. Okej, okay. Får du visa vad vi ska ha för någonting då? Taget på dem och sånt. Bra jobbat. Såna med jag. Ifall att. Gott. Nu tror jag vi har allt. Kan vi ta en ny ketchup ifall att bara? Ska vi ta en ketchup för säkerhets skull? Ja. Ska vara det vanliga. Men har vi allt då? Är det bara köttfärs kvar nu? Bra du sa det, annars hade jag nog glömt det. Nej, så... för jag var ju redo för kassan. Lönnäs, vad säger man till Emil när han betalade maten? Nu flyger det. Han har gått. Ja, det var med ett fint paraply. Nu är det ju möjligt ännu mörkare. Ja, så jag vet inte vad som händer riktigt. Det kommer ju slå ner en blixt. Alltså, har de så här uppåt i landet så här fina epor som har här med? Ja, det här de har är... det. Typ är en det... Porsche Cayenne typ. Som är det en ny trend? Ja. Ska... Tjena. Men kan du inte göra en epa-raggare? Jag har gjort den i Norrköping. Jag kommer runt. Jag har gjort den i Norrköping en gång. En epa-raggare? Ja. Vad fan, grabbar. Vars var ni då? Är det bra strög här då i Lindö? Nej, du har ju hela tugget. Ja, jag kan allt om epa. Det var en snygg epa det här, må jag säga. Tack. Riktigt fräsch, bra färg. Ska du sätta dig i lite arbete? Ja, det får ni göra. Nu vill jag se hur en tacokrön ser ut här. Om du kör grönsaksavdelningen då? Det är den värsta avdelningen. Ja. Bara den. Ja. Om vi hämtar snö. Ska du det? Ja, men det var bara jätteytligt. Lena gör det som axel är det. Ja, jag tog ett steg bak när du ska det. Men ja, men då hackar jag. Mm. Vad sa du då? Kom det nu? Någonting min kompis har lärt oss att man ska ha rostad löv i. I tacos? Mm. Är det bra? Alltså det blir typ crunchy. Det blir jättegott. Har du hört att Jocke kör med... Ketchup? Ja. Mm. Vad tycker du om det? Alltså, vidrigt. Var du nära på att lämna när du fick reda på det? Ja, det är straffbart. Största red flaggen. Ja, men det är det inte. Nej. Jag börjar gråta. Ja. Inte för att du kan få ketchup. Det är inte lätt. Nej. Vad brukar du laga då? Är det du eller Jocke som lagar när du är med? Alltså, Jocke lagar goda smak, men jag lagar ofta smak. Ja. Vi är så rörd av din berättelse. Gud. Jag brukar inte bli så här. Nej. Du pratar så fint. Ja, mina maträtter. Vad gör Jocke nu då? Det kändes lite som att han smet. Ja, så är det oftast. Han försvinner iväg. Han bara, ska vi laga mat? Ja. Okej, jag ska bara ha nussstickorna. Ja, vad var det bästa med honom? Men han är väldigt rolig. Mm. Alltså han har väldigt mycket humor. Ni har kul tillsammans efter alla år. Ja, jag vet ju. Alltså han är den enda personen som jag inte tröttnar på. Inklusive barnen. Jag är inte så nöjd med det jag har gjort här. Men det... Är du nöjd? Nej. Jag börjar gråta så mycket, då tappar jag fotfästet igen. Nej, men... Okej, vi har en teori om att du smiter nu. Var har du varit? Toan. Ja. Jag
svarat sms och svarat nej. Okej. Är det giltigt? Ja. Din frånvaro är giltigt. Nej, giltigt. Ja. Den är giltigt. Kommer du att checka dig? Alltså jag kommer testa för din skull. Nu när jag är gäst här. Jag måste känna hur det är och... Tänk om du bara... Ah. Oj, nu. Ja, jag har varit sentimental. Jo. Han har varit det för mig. Det är nog bara de där kvar. Tog du ketchup nu? Ja. Har du sagt att du ska testa? Jag har aldrig pratat med faro i hela mitt liv. Nu testar jag med ketchup och rostad lök här. Mm. Mm. Du kör båda kombo. Jag måste. Jäklar, du lever farligt. Jonas tvingar mig. Jag har ingen mat. Alltså ketchup var helt okej. Var det det? Ja, det var inte hemskt. Rostad lök. Alltså det passar ju. Betyg då? Ja, alltså... 5 av 10, så neutralt. Jag skulle inte göra det igen. Du får hänga på att lägga på mig. Du ska lägga på någon, det är därför du är. Jag har ju 2 tvillingbebis här som är 11 månader. Så jag får ju som en försmak på vad händer om några år. Jag tror ibland blir jag så bara, åh vad här. Alltså, åh oj. Ja, han växer. Åh, det var en snabbare. Jag kan bara hänga på och stå där förvirrad. Nej, du ska ju, nu får du göra allting. Ja, vi ska stå bredvid. Ja, precis. Undrar om han skulle somna eller lägga sig bättre eller sämre så här. Nu ska den här random mannen ska... från Peter lägga den. Tjena. Jaha, var tar du tandborsten? Åh, hej. Jocke och jag spelar in en podcast nu. Eller 2 stycken tror jag till och med. Så att, fick vi lite tid att bara ta det lugnt här. Jag ser på apdraken. Eller drakapan. Apkungen. Okej. Okay. Ska du visa att du är duktig med att borsta tänderna? Nu ska vi fänga med på en kvällsrutin här med 2 små barn. Mm. Lionel är ju inte den lättaste. Det är inte det. Nej, det är, han är ju väldigt så här, du vet, man håller upp en blöja och han kubbar liksom runt huset och man får jaga och liksom... Ja. Nej du! Ska du borsta tänderna nu, Lionel? Oj. Vill du borsta lite först? Ska du borsta, Lionel? Ja. Här är Douglas. En av 2 som filmar idag. Jag ska borsta tänderna. Ja. Vad är motivationen till borstningen? Är det att ta bort tandtroll? Den gamla klassiken. Ja. Och du säger, åh nej, de bankar nu, säger han. Alltså, du, Lionel, känner du munnen? Vad händer i munnen nu? Vad händer? Ja. De bankar. Oj, oj. Åh nej, oj, oj. Oj. Okej, vänta, du måste stå still nu då. Nej, du kan inte klättra på mig. Hör du? Du kan inte stå på mig, älskling. Försvinner tandtrollen nu? Gör den där? Ja. Wow. Nu gör det inte lika ont, va? Försvinner tandtrollen nu? Gör den där? Ja. Ni är ju hur grymma som helst på det här. Okej, så. Visa tandkrämen. Vill du sätta den här någonstans? Bye, have a beautiful time. Så. Se till när du över porta. Är det inga tandtråd kvar nu? Är de borta? Kan du ge mig tand? Kan du ta? Du får göra allt det där. Ja, här och allt det där. Är det en städlista? Ja, det är en städlista. Måste jag göra allt? Jaha. Du ska borta tänderna. Okej, okay, ja, det ska jag komma ihåg. Du ska städa saker. Nej. Du ska diska. Nej. När ska jag hinna sova då? Får jag inte sova? Nej, där! Här är du det! Vilket fint rum du har! Vad heter det? Lunda! Okej.
Vad ska jag göra? Kan jag blunda? Okej. Okay. Inte öppna dina gardiner. Och stå här i den enda tills jag är färdig. Okej. Okay. Ja. Du får bara kolla ut eller blunda. Men ändå frysa och titta lite. Det var ett ondskefullt skratt eftersom. Hallå! Du får röra dig hur mycket du vill. Fast inte kolla ut. Men jag kan inte röra mig så mycket här. Rör inte då. Nej. Hur länge man ska stå här, lilla Ben? Nej, jag ser till när du kan komma ut. Vad tycker ni väl då? Nu vill han att ni säger godnatt, Janan. Ja, får jag göra det, lilla Ben? Jag är fast här inom dig. Får jag kolla? Han fast inte än. Du kommer få kolla med Link. Vad, jag gjorde allt det där för inget. Alltså, känner du värmen här? Jo, det är sjukt, va? Varför är det så? Det är Jocke som sätter på. Jag vill gärna ha typ 18. Jocke vill ha 34. Godnatt, Lionel. Åh, elefanten. Du är jättesnäll, du. Du är jättesnäll, du. Ja, men du är jättesnäll också. Vad roligt att ha lekt med dig idag. Sov så gott, så ses vi imorgon. Godnatt. Ja. Du måste... Men Emil... Martin, men Emil, nu skulle jag säga till dig så förlunda mig. Men du... Men gå ner nu. Ja, men Emil, nu räcker. Ja, nu får du gå och lägga. Tagga ner. Du kan ju läsa din bok. Kolla lite i den. Ska han läsa en bok för dig? Ja, han. Emil. Var du med? Du pekar. Jaha. Kom igen, och... Nu går vi rätt. Jaha, okej. Okay. Oh. Oj. Lägg den! Men Lönnes, nu får du tagga ner. Var lite trevlig. Då får du sätta dig i soffan och läsa. Nej, man kan säga så här. Kan du snälla läsa den här för mig i soffan? Om jag läser den här för dig, då är det den längsta boken jag har läst. Tragiskt. Men sant. Ska jag läsa? Lunabelle och Lionels magiska äventyr. I ett gammalt hus beläget i en lugn by bodde Lunabelle och Lionel. Deras hem var känt. Och dropparna smattrade mot fönstret bestämde sig syskonen för att utforska vinden. De var slitna av tidens tand. Men det som fångade Lunabelles uppmärksamhet var en vacker illustration av ett majestätiskt slott omgivet av en tät mystisk skog. Det är spännande. Är du investerad i storyn? Är den bra? Prydde bokens omslag. Vill du höra mer eller? Är den bra? Med entusiasm. Vill du läsa det? Baby Bunny. Det är det. Okej. Wow. Du skulle ha läst från början. Det här var bättre. Det är som inte verktygen för vad jag ska göra just nu. Yeah. Vad är det som händer? Jag vet inte riktigt. Slutar med att du läser för Emil. Ja, det tog en vändning, men det var bra läst. Vara på saker som är bisestor. Och Luna lilla att vara på en montesav. Och nu är det så att tagga ner lite. Ska du titta på något eller? Eller? Ja, det ser jag. Den där måste filma. Nej, det ska börja på det. Annars blir jag lava. Nej, är det lava? Det är klassiskt. Vi har en liten krissituation här. Ja. Det är en propp som går hela tiden. Den går tyvärr till kylskåpet så jag är elektrikern på väg. Nej, han är på väg nu. Ja, men det här det är ju stendött. Ah, shit. Och den bara dör om och om igen. Så det är ju något som ligger och skaver. Nej. Men hur ser proppskåpet ut? Är det helt galet? Ja, det, är det kan ju ha gått en hudsäkring. Kan du kolla nu? De här också... Nej, för det går att dra upp och då lyser det en liten stund och så slocknar det. Något som är galet. Skönt med en elektriker. Förmodligen utomhus. Ja. För nu har det ju regnat. Mm. Så det kan ha kommit in regn i någonting. Men jag tänker jag går ut och kollar. Ska du får följa med. Nu måste vi bre på dialekterna. Ju mer norrländskt desto större chans är att vi löser det här. Det ser ju som att all utomhusbelysning lyser. Det är ju igång. Ja, det är ju igång allting. Hur snabbt kommer han då? Bor han här eller?
Ja, men han kommer relativt snabbt. Vad sa du, håller du kylen på eller löser den säkringen, eller den jordfelsbrytaren slår ifrån hela tiden? Nej. Jag misstänkte ju att det kanske var något som har legat blött eller något inkopplat. Jag ringde ju natt. Vad gör att hela jordfelsbrytaren löser istället? Du låter ju full. Ja. Ja. Nej. Jag hela jordfelsbrytaren. Jag är trött där, jag har bara kört. Men du felsöker. Nej, det är inte så mycket felsök just nu. Jag måste ju se att det är någonting som är fel. Men jag misstänker att han luras. Är det så att ingen är ner där? Ja, men jag misstänker att han luras. Tror du det? Ja, det tror jag för riktigt. Har han en fru? Ja. Vadå? Han ringer bara hit dig? Ja, men här ringer hit mig när det är ren panik. Men nu är det något lurt för att jag tror inte det är något fel. Så jag tror det är ren bullshit. Fan, du tror att du kommer bli sönderprankad nu? Ja, jag tror det så. Fan, du blir nervös. Hittar du? Nej, den där gruppen har aldrig gått förut typ. Jo, nej, det kan ta en timme som jag sa innan den går. Den har gått flera gånger bara idag. Ja, jag vet inte fan. Nej, på riktigt. Nej, jag skojar inte. Gå och fråga Jonna, du vet att hon inte brukar. Det jag kan göra är ju... Jag brukar skämta mycket, men... Jag hörde det. Men Jonna ska ha dyrt. Det händer ganska ofta. Någonting är lurt tycker jag. Nej, alltså nej. Någonting är lurigt. Ska jag börja ringa sig? Jonna, visst har den gått massa? För jag är... Ja, ja. Jag är orolig nu, Roger. Ja, när du säger att det är lurt. Du har ja, mest det... erfarenhet. Ja, det är någonting som är lurt. Du må en jävla steg här. Nu kommer jag se om du får ringa eller inte. Kan du se om den har gått? Då kommer du ju se att den har gått så in i helvete. Nu ska jag gå till botten med det. Jävlar. Nej, det är sant på riktigt alltså. Det är faktiskt sant. Jag förstår däremot att du misstror mig. Men Jonna hade inte ljugit på den här tiden. Jag vet inte riktigt om jag tror på det. Den där fel. Och så ser vi fram till. Det var ingen prank. Det var något som var knasigt, Roger. Det är en 2,5 kvadratare och den går upp till... Det var fel. Det var det. Ja, jag sa det. Går ju till vinden. Jag var inte skyldig för uppräckningen. Ja, du börjar bli nervös. Jag tänkte, shit. Stötte på Batman nu. Den missförstådde Batman. Där är han. Oh boy. Här kommer du inte förbi, unge man. Kanske jag kan vinna hans hjärta här emellan. Hej, Batman. Hej. Hej. Vad fin du är. Hej gubben. Hej. Jag är jättesnäll. Åh oh, jävlar. Okej. Okay. Hej. Det gick ingen bra den där tror jag. Jag gjorde det. Han blev lite arg på oss. Vi stängde in oss här. Blev han arg? Eller ja, han skällde på oss. Ska du ta han eller kommer han ta mig nu? Nej, jag tror han. Tro räcker inte för mig, Jocke. Tack på min säkerhet. Henrik går först, jag kan filma dig. Kussen är klar. Kom där! Han verkar väldigt cynisk mot dig. Kom där! Gillar Batman Roger? Nej, det är inga problem. Har han bitit dig någon gång? Nej, aldrig. Men han har försökt. Ja, några gånger. Men han är missförstådd. Ja, han är missförstådd. Jag tror att jag får inte. Stäng den för säkert. Nej, jag har inte dragit på den. Okej, okay, Batman, that's enough. Ja, nej. Nej, inte idag. Nu är Batman bakom dig. Ska du vänta här med... Nej, han vill inte vara med Roger. Vill du inte vara med Roger? Kommer han bita han? Nej, han kollar bara läget. Ja, eran kvällsrutin ska vi få bevittna nu. Ja, men vi brukar duscha tillsammans. Ja, alltså det är någonting vi alltid har gjort och som vi ser speciellt ifall du har mycket möten och bla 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 bla. Och så blir det liksom ett ställe som man vill duscha tillsammans, tvättar håret och pratar där typ. Mm-hmm. Man har ju inte mobiler där inne eller någonting, ingenting som stör. Så då hänger vi där inne. Ja. Du liksom... Ja, man catchar upp. Alltså, och du, det är också så skönt med den här duschen, för den går ju att ställa in varmt på ena sidan, alltså olika temperaturer på liksom... Man kan ha bara sitt eget. Ja. Så han har ju liksom kokande vatten
Alltså det är verkligen kokande vatten. Det är inte kokande. Jo, det är fan kokande alltså. Man är lite rädd när man kommer ut. Nej, men det är skit avkopplande alltså. Den här har gett så mycket kärlek alltså. Okej, okay, så ni börjar med att duscha? Ja. Mm. Och ansiktsskrubb och borsta tänderna och... Du brukar borsta tänderna i duschen? Ja, alltid. Det är ändå smidigt. Men jag tycker det är skit. Det låter fantastiskt. Ja, men alltså, det är sjukt varmt här uppe. Alltså jag mår inte jättebra just nu, jag vet inte om det syns. Alltså det är sjukt varmt. Är det så varmt? Alltså? Alltså, det är som så här, när ni pratar det blir som det bara försvinner typ. För att jag bara känner försöker överleva. Det är väldigt varmt. Ja, vi var tre kameramän, en dog där uppe. Du får ju ställa in värmen nästan överallt, förutom i sovrummet. Den ska vara på 18. Ja, men du vill ha kallt i sovrummet. Nu började nästan alltså... Alltså det började så här pärlas. Ja. Det är nästan som att du är liksom, du vet, i bastu på nedersta stegen. Ja, faktiskt. Här kan jag hålla med. Alltså, det är helt sjukt. Det här är lite gränsfall. Som har stått och målat i det här rummet som har hållit på och svimmat. Alltså det är så varmt. Det går ju som inte att förklara, men tänk typ som du sa. Sätt dig på nedersta steget och ha en finsk man som ångar på basten. Så känns det just nu. Det är det varmaste hus du har varit i. Det är det med 100% sannolikhet. Det är varmaste hus. Alltså det är helt sjukt. Alltså jag är svettas. Men då vill du sova där nere eller? Ja, gärna. Jag var ju hemskt. Alltså hade jag sovit här och hittat mig död på morgonen. Det kallaste rummet är ju pianorummet. Med flygeln. Ja, men vi går ner. Ska vi ha ett coolt montage när vi borstar tänderna i spegeln? Ja. Kör. Nu kommer det bli ännu varmare, för nu har du fått så här deluxe dundracka. Är det ditt favo? Kokhett. Och då kan jag se på något vackert konstverk eller någon vacker... Ja, du kan ju somna till en film eller serie. Ja. Spökar det här? Det är inte så att den här kommer börja plingas på mitt i natt. Hantverkarna säger att det spökar i det här rummet. Är det sant? Men det är flera hantverkare som har sagt det. Är det sant? Både målaren och snickaren. Ja, men mysigt ändå. Typ så. Nu kommer du bli lika varm som på övervåningen med det här. Teletubbies? Ja, why not. Det här är en väldigt surrealistisk situation som jag befinner mig i nu. Du blir nedbäddad till Teletubbies. Ja, men godnatt då, Jocke. Tack för en trevlig dag. Detsamma, då släcker jag ner för det. Sådär. Och fjärret är där. Ja, men vi ses imorgon. När kliver du upp? 7. Åh, fy fan. Ja. Ja, vi ses imorgon då. Ja, det är lite surrealistiskt att du ligger här nere på soffan och kollar på Teletubbies. Det känns mycket, allt känns konstigt just nu, men här ska jag vara. Men jag känner mig trygg ändå. Minus dina spökhistorier nu så här på kvällen. Så bra. Ja, så gott, Jocke. Som sagt så känns det väldigt konstigt att ligga här nu. Jag ska alltså sova här. Känns märkligt. Jag har haft en bra dag. Jag har... ätit tacos med ketchup och rostad lök. Jag har upplevt tropisk värme på övervåningen. Trevlig dag, jättetrevliga människor, trevliga barn, trevlig familj. Det ska bli spännande att se deras morgonrutin imorgon. Se om det är kaos eller om det är lugnt och harmoniskt med Mozarts musik. Vi får se. Godnatt så ses vi imorgon. Äter ni korv och mackpizzor till frukost? Jag vill ha det. Vatten? Ja. Vatten? Jo. Jo, det satt hårt i. Ja, ska ni till förskolan idag? Är det kul där? Båda ska det. Båda ska ni? Vad kul. Här, vem beställer vatten? Ja. Det var du. Ja. Du också? Beställer du verkligen vatten? Nej, jo. Ah, just, då har vi din beställning här. Har du bra morgonhumör, Jocke? Ja, det har jag. Det känns som att du är pigg, eller? Ja, jag är nog väldigt glad på morgonen. Men frukosten var ju slut, så det blir lite mast, eller? Nej, vad ska du ha på den? Ska du ha på den? Nej, blad. Jaha, okej, jag gjorde helt fel. Förlåt. Snyggt! Är du redo? Ja.
pennorna i luften. Ja! Är du redo? Ja! Lite glädje. Får vi se. Mungipan. Glad. Bomben är lika bra. Jag slår på Teletubbies. Uh-oh. Jocke, han är på bordet. Jag vill lite ta en styrka, jag vill lite bli biten. Det var nära ögat där. Man är i snabb hastighet. Ja. Det ser verkligen ut som att vi alltså kommer att vänta dig. Här går man. Vi ska ta en halv awkward famning. Ja. Hur ska jag göra nu? Sätt ut då. Jag börjar ångra mitt beslut här. Ska jag klippa över? Ja. Får jag vara i den säng? Ja, jag vet inte. Det var i någon säng. Okej, så. Och sen. Det här är ju världens mjukaste säng. Det var sjukt mjuk. Och sen ligger jag här. Och sen ska du stå rakt och för. Nej, jag ska inte. Bara huvudet. Filma Batman och du får med. Han vill ha mig när jag går. Ge mig en minut med han. Jag står där med min ryggsäck och det är som att jag ska till college typ. Och ni, hej då mamma och pappa. Ja. Ja men hörni, tack för en jättetrevlig vistelse. Det är samma när jag känner er. Det var trevligt. Du får hälla den på baksidan åt det. Har du det? Just det, jag måste gå runt och hämta en grej där. Du får följa med mig. Jag vill tacka Jocke och Jonna för att jag fått bo hos dem och efter att ha gjort det så kan jag konstatera att jag har lärt mig detta. De är fina föräldrar, har en hund som jag är livrädd för, en dusch jag är avundsjuk på, gulliga och snälla barn, tropisk värme på övervåningen, de har en elektriker som har prankats till paranoia och de är varma och öppna personer. Att Jocke som själv haft en tuff barndom ger sina barn tillsammans med Jonna en fin och trygg uppväxt, värmer mitt norrbottniska hjärta. Vill ni se fler hans hus flyttar in så lämna en like och en kommentar på vem ni vill att jag ska flytta in hos härnäst. Tusen tack för att ni tittade hörni. Ha det så bra så hörs vi snart igen i en ny video. Hej!